Okay. Sounds. Someone else is over there. Bad dudes over there. Håll ut då. We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun. Gick man inte du? Jag hörde någon bak. Ja. Jag hör honom. Det kanske var du hörde. Nej, det är någon där uppe. Someone's out there. Piske, guld piske på han. Beautiful work, beautiful. Final two. That's how we do. 45 seconds. Ring's not too far. I'm okay with that. Come up this way. Get to bamboozling. Ja, han var nästa. Men jag tror det var samma. Det var kanske samma det. Lite usikker. Man klarte att löpa ned där som han var uppe där han var nå. Jag tror han var brunt och så lutade han den. We could check out here. Och så gick upp där han var. Så det var han som var den är sån nu. Det är huset där. Bad guys, let's do this. Oh fuck. Det var Krebo. Han var shotade man nästan. Using me. Come on, come on, come on. Pasta Nils, inte så stille. Charging on my shield. You are the Apex Champions. Ja, det var alltså.